Hallå allesammans och välkomna in i försnacket, uppladdningen inför sändningen som snart ska gå av stapeln. Det är ju ett par minuter kvar, 5 minuter och 36 sekunder om inte min klocka visar mig fel, tills vi drar igång. Malmöiten säger hej André och Kingeling skriver Jesper R. Anmo skriver hej här också. Varmt välkomna allesammans. För en observanta så kan man höra ljuva pianotoner i bakgrunden. Och det stämmer, han är här, Per Perra Strandberg. Välkommen tillbaka. Tack så mycket André, trevligt att vara här. Underbart, det är ju en härlig dag idag. Det är internationella ljusdagen. Stämmer. Den kommer sätta programmet lite i toner. Och redan nu så kan vi höra en låt som har med ljus att göra. Amen. Den heter You Are The Sunshine Of My Life, Stevie Wonder. Underbar låt. Vi har ju tjena Perra, skriver han Jogos här också. Solen 5 hör här också. Hej från Halmstad, skriver Mats C. Underbart att höra. Hejsan Per. Och vill du sjunga lite innan vi drar igång? Okay. Det är en härlig uppladdning. Ja, just. Då får ni njuta av Perras underbara sång här. Så drar vi snart igång programmet. You are the sunshine of my life. That's why I always be around. You are the apple of my eye, and forever you stay in my heart. I feel like this is the beginning. Thought I'd love you for a million years, and in my thought our love was ending. I find myself drowning in my own tears. You are the sunshine of my life. Forever you stay in my heart. Åh, oh, vad härligt! Vi får fortsätta och kompa med här. Håren reser sig på mina armar, skriver Malmöiten. Vad god du är. Rudy skriver, wow, du sjunger för mig väl, skriver Malmöiten. Ja, vad god han är, tack så mycket. Fantastiskt, skriver Solen 5 också. Och Solen 5, ditt chatt alias ikväll, det är mitt i prick, internationella ljusdagen. Bakom spakarna kan ni få hälsa på min kompis André också, som står här och håller ordning och reda på ljuden. Hallå. Är det bra med dig André, du? Gud bra alltså. Gud bra. Har du lyssnat mycket på Stevie Wonder? Faktiskt inte. Nej. Inte? Nej. Men du har säkert hört honom. Ingen har undkommit honom. Gud, nej, det har man ju hört alltså, verkligen, ja. Vi gick igenom det, ska vi se, det var i februari. Någonstans i februari så är det... Vad var det för dag? Det är, just det, Martin Luther King-dagen är i februari. Om det var 6 kanske. Jag kan vara ute här, fel ute på datumet. Det har varit så många roliga datum som vi har gjort program ihop. Men för er som var med då så kommer ni ihåg att jag berättade att Stevie Wonder, han skrev en låt när det blev Martin Luther King-dagen. Ja, just det. Stämmer. Och dagen blev ju efter hans födelsedag och låten var Happy Birthday. Just det. Det är en otrolig historia. Jag som har hört den låten så många gånger men faktiskt inte visste var den kommer ifrån eller varför han skrev den. Det var till Martin Luther King. Sara 90, hej André 1 och 2. Jajamän, och hej Perra! Mm. Ja, nu är det inte lång tid kvar. 2 minuter och 4 sekunder. Och vi kommer bubbla lite i kvällens program. Om såklart, det var ju väldigt spännande Eurovision-helg här. Vilket resultat. Och vi hade ett väldigt fint program igår. Filip Hjalmelid och Tuva B. Larsen. Vilka röster de har. Helt fantastiskt. Ja. Det är gåshud. Totalt. Total gåshud. Ja. Det är ju verkligen inte många sångare som kan ta sig an Anthem och göra den rättvisa. Nej. Men jag tycker verkligen att Filip Hjalmelid gjorde det bra. Han var ju med oss 2019 på uppesittarkvällen och då sjöng han Adams julsång, eller O helga natt som det heter på svenska. Och det var också sånt där hårresande ögonblick. Ja. Underbart vackert. Maja är med här i chatten också, välkommen. Var toppen igår också, skriver Solen 5. Och så är det mycket snack i chatten här om NATO. Ja, det har ju hänt grejer där idag. Vi får se vad som händer framöver. Filip är från Gotland, såg jag igår. Ja, Hjalmelid, jag tror att han är född i Gotland. I Gotland, på Gotland kan man säga. Ja, mormor Esse är med här också, varmt välkommen. Nu är det bara en minut kvar tills vi drar igång. Så säkra era lotter så ses vi alldeles strax.